やめろフィルム。オッケー。Oh, la, la. Fuck, man får inte se. Fan. I don't wanna be anything under there. What I've been trying to be, baby. Sluta! Så vi ska säga hej allihopa på förklarbet, okej? Okay? Och så kolla in i kameran nu. Ja! Lova. Ja! Du kan inte börja, du måste säga hej! Hej allihopa på förklarbitar! Idag sitter vi med Ebo! Han var med på kanalen, men nu är han här. Är du taggad? Är du taggad? Lite. Idag ska vi äta godis från Thailand. För jag frågade om ni ville ha en video när vi testar Thailands godis. Och det ville ni, så att vi kör. Hur känns det inför detta, Ebo? Nej, jag vet inte heller. För att det finns vissa grejer som ser lite gott ut. Och sen vissa som ser lite... Ni vet. Så att nu kör vi. Vad ska vi börja med? Vi börjar med dem. Det är bara för att de ser godast ut. Men Ebo, jag tycker att vi ska börja med något som ser äckligt ut. Vi får det överstökat. Vi har spegpåsar också så att ni vet det. Okej, det här är, vad kan du berätta vad det är? Chips. This is chokladchips. Chokladchips. Och jag tog 2 stycken för jag tänkte att om det är gott så måste jag ha. Men jag vet inte om jag tycker att det är gott. Men vi testar. Vill du öppna? Ja. Men vilka tweenies jag har i vår förresten. Woop, woop, woop. Eller hur, visst är vi tweenies? Mm, den är svår att öppna. Det är sagt annars. Chokladen. Pugga, vi lyktar på dem. Alltså jag har en sån här känsla av att om man lyktar på någonting innan man äter så kan man typ tappa aptiten. Åh, oh, vad lite man fick. Fan, det är så styrs. Åh! Oh! Den luktar faktiskt gott. Det tycker jag. Chips! Är det inte med? Alltså, nej, jag tror inte. Vänta, vänta! Vi står här samtidigt. Hallå, vad gör du? Jag har 2 här. Mmm! Gott. Nej, jag tyckte det var... Alltså, tyckte du att det var gott? Mm. Vad du kan få dem? Nej. Vill du inte ha dem? Okay. Alltså, det var inte gott för att jag gillar... Det, man kan inte blanda chips med choklad. Alltså, antingen äter man choklad, eller så äter man chips. Det går inte tillsammans, eller hur? Ja. Okej. Okay. Okej, nästa! Okej, det här är Nescafé. Jag vet inte riktigt vad det är, men jag tror att den finns i Sverige också. Du, jag får dricka först för jag har basilskräck. Vad är basilskräck? Det här får du tvätta, då får jag. Alltså, jag har shorts under, så ni inte tror att jag sitter här utan byxor. Jag har shorts under. Jag tror att det finns svär, men jag har inte smakat det, så vi kan smaka. Ah, det är kaffe! Är det? Eller, vill du smaka först? Ja. För så, nej, okej, det är Ebo. Jag har inte basilskräck från honom. Det var faktiskt lite gott. Alltså, du gillar allting! Okej. Okay. Nej, alltså, jag vet inte. Jag har svårt för det här. Da! Det var faktiskt lite gott. Mm. Ja, det är rätt. Det är inte jättegott. Det är så att jag väljer att dricka det, men det var ändå lite gott. Smaka moffar. Eller alltså inte för att jag smakat moffar, men alltså så här lukten efter att moffar gör ett kaffe. Mm. Ja. Gud, det här, alltså vet ni vad det här är? Det här är typ jelly. Så är det äckligt. Det är jag tycker att det är så skitgod. Det gör ut. Oh, nu har jag kaffesmak. Oh my god! Vill du testa den? Okej, då. Jag testar den här med spermier i. Fiskar man är. Inte spermier. Vad är det? Jag vet inte, det är det vi ska smaka. Okej, okay. Så här ser den ut. Jag vill ha den själv. Nej, men Ebo, jag vill ha den! Var den luktar gott? Mm. Eller nej? Ni vet sådana fiskgubbar man hade när man var liten. Det var sådana liten gubbe som luktar typ fisk. Alltså, vad fan är det i den? Blashade rakt in i huvudet på mig. Oj. Men åh, du spiller på min matta. Hallå, jag som har det så städat. Mm. Det inte gott. Jag kan inte äta det, det smakar fiskgubbe. Åh, oh, fast jag min handställning. Oh, nej, men alltså alltså man kände att det var gelé och så, men alltså sen så kände man att det var som att det var plast i den, alltså att det inte var något man kan äta. Håll på. Okej, det här är, jag vet inte om jag vågar säga det, för då kommer man antagligen inte äta den. Vi viskar, lyssna inte. Allior. Tror jag. Jag är inte säker. Så nu ska vi smaka! Tagga! Åh, oh, vad kul! Åh, oh, vad kul! Lukta inte på den. Va? Jag tror inte vi ska lukta på den. Jag vill inte det här, jag vill inte. Lukta inte på den. Nej, vi måste gå. Det är inget farligt. Chips! Det ser ut som kebab. Det är kebab. Är det bra? Det är bara spy ut om du inte vill ha det, Ebo. Nej. 1, 2, 3.
Det var inte gott, men man vet inte. Det var inte. Gud. Oh my god, eftersmaken. Och vi är inte med. Och fy fan. Tyckte du att den var god? Alltså den smakade inte så äckligt när man åt den, men sen eftersmaken bara. Ja, ja, nästa. Och det här ser jättegott ut faktiskt. Jag vet inte om det är sugrör med någonting i eller vad fan det är. Men det ser jättetrevligt ut. Åh, vad tackar ni blir nu. Jag vill ha röd. Den är blå. Det ser ut som ballonger. Fan, det är det här. Det är som ett sugrör med någonting i. Jag tror man ska klippa upp här och så ska man suga ut den. Oj, vänta. Åh, vänta på mig. Ett sånt här. Smakar ingenting ju. Han bara, nej, det är gott ändå. Det var inte gott. Jaha. Alltså, det är typ gelé. Fast, det är en konstig form. Alltså, jag pallar inte det. Fast det smakar inte gott. Nej, jag vill inte ha det. Och nu ska vi testa en dricka. Vad är det för dricka? Olé, jag vet inte vad det betyder. Vänta, alltså, det står green tea. Antagligen grönt te. Jag testar först. Var det gott? Ja, det var faktiskt gott. Smakar som saft. Klockan är 18:30. Men tyckte du inte det var gott? Tyckte du det var asgott? Ja. Bättre än allt annat vi har ätit. Det här är, jag vet inte om jag visste det högt för Iboflok, man kanske inte lät det, men vi viskar det, okej? Okay? Det är något gott jag lovar. Bläckfisk. Blä! Du hörde inte vad jag sa? Jo. Vad sa du? Bläckfisk. Ja, men det är kanske jättegott. Det är kryddat och sånt ju. Okej, let's do this. Åh, fy fan. Fast aldrig. Åh, lukten! Det smakar, det luktar sill. Det, alltså, Ibo, vi måste äta den, så kommer mina fans sluta följa mig. Åh, fy fan! Nej, jag hatar fisk! Alltså, fan! Varför valde jag den där? Du måste äta den, Ibo. Du får pengar. Hur mycket? Man snaggar. Fy fan, vad det luktar! Okej, om vi äter något så får vi det överstökat, så får vi äta något gott sen. Vi luktar inte. Vi bara äter, men vi luktar inte. Är du beredd? Nej. Luktar inte. Åh, fy fan, jag klarar inte av lukten. Det luktar fitta för riktigt. Sorry. Tre. Åh, fy fan. Okej, nästa sak, nu tar vi något gott. Okej, det här är också typ gelé. Jag tar yoghurt. Nej, men kan vi inte dela på den i så fall? Åh, fy fan, känner du fortfarande lukten? Jag kan. Ja, kan. Och det är typ samma. Jo. Okej, du är beredd? Är det så? Oj, förlåt, jag väntar inte på dig. Nej, jag fick inte. Aj. Alltså, grejen är smakar ingenting. Det är inte så att man... Åh, fy fan, jag har fått bort den här jävla lukten. Det är inte så att man... Så man känner liksom inte smaken, för det smakar så mycket lukta. Det är så här yoghurt, men det smakar inte så mycket yoghurt. Vad är fast i bion. Vad? Det här, jag vet inte. Jag vet inte ens vad det är. Vet ni vad det är? Skriva det, för jag vet vad jag har ätit sen. Alltså, enligt mina grejer så borde vi inte lukta på det. Vad är det? Lukta. Åh, fy fan. Okej, vi måste äta det. Fy fan, vad fuck är det här? Alltså, det här är typ pälsligt. Inte vad med pälsligt. Nej, det är vad fuck är det? Regande. Förlåt, jag kan inte hjälpa det. Vad kommer det att... Alltså, äter de seriöst sånt här? Ta den där. Det är typ en bulle med choklad i, så det kan du... Uro! Jag öppnar ju, hon kan inte... Du kan visst öppna! Jag tror inte den kan vara god, för jag tror den är ganska gammal. Det var raga sen jag var där. Veckor. Åh, jag vill också ha en! Jag håller på mig! Inget! Ukulele! Fan, jag kan inte öppna. Vad fan gör du?
Snygg. Så det är som en bulle, men alltså jag gillar, alltså jag... Det luktar faktiskt lite gott. Ja, men alltså jag gillar inte så här bakelser. Den här kolen med. Och fick du en söndrig? Ja. Vill du byta? Ja. Okej, då kör vi. En, två, tre. Nej, men jag fick ingen choklad. Jag måste ha choklad. Alltså jag gillar inte kakor. Alltså den var god och så. Jag vill inte äta det för jag gillar inte kakor så. Flagships! Räcka! Fattar ni? Det är bara vissa som fattar. Bara folk som var med på min Periscope fattar det med räcka, okej? Okay? Det är ett internt skämt, okej? Okay? Någonting säger mig att vi inte ska lykta på det där. Räkor är ju inte så gott. Eller så var det en kräfta. Sen skinnar. Lukta inte. Nej, jag vill inte lukta, fy fan! Alltså det roliga är att de ser så jävla god ut om det inte hade varit räkor. En, två. Okej. Alltså. Alltså eftersmaken, alltså det funkar inte. Du är såhär, alltså i början det smakar såhär som bacon chips eller hur? Men alltså det smakar typ såhär. Jag har druckit någonting. Drick! Nej, men det är därför du ska dricka. Jag vet. Okej. Okay. Smakar räka i din mun då? Lite bläckfisk och allt. Oh vad gott! Oh vad gott det är gott va! Det skojar. Okej, då har vi bara en dricka kvar och choklad. Vad är med drickan? Vad är det i den då? Vad heter den? Beauty. Beauty drink. Så att alltså om man dricker denna så blir man snygg. Fast jag är redan snygg sen. Det är inte sant. Är det inte sant? Okej. Vad? Jag har sagt att du inte får dricka. Jag börjar. Okej, kör. Fan vad snygg du blev. Herregud. Shit, du blev assnygg ju. Tack. Simon. Really bitch, really? Ingen känsla. Smakar lite som aloe vera fast utan såna här fiskar som simmar omkring. Om ni vet vad jag menar. Alltså det behövs mycket om ursäkt att Ebo kollar neråt hela tiden. Det är för att min viewfinder är där nere och han vägrar kolla ditåt. Ja. Mm. Den sista vi ska smaka är... choklad! Och det här chokladet... Det här chokladet heter bang bang! Bang bang! Det ser gott ut. Okej, då kör vi. One, two... One, two, three, no. Four, suck on it, yeah! Oj, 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 ja! Nej, nej, nej! Fan, jag bara slickar på den. Haha, du bara... One, two, three, four, five! What else? Va? Nej, vad vet du? Jag vill göra något på en. Deras choklad smakar inte Marabou. Jag tyckte att den var så god. Alltså, ja, det var den. Den var god, men jag föredrar en Marabou. Ja, så det var allt för denna video. Så, detta var... Nu var vad tyckte du? Tycker du att thailändare har god mat? Jag skulle inte kunna leva på det här i alla fall. Alltså, nej. Jag trivs bra i Sverige, okej? Och deras mat är så god i Sverige. Nej men skoja, det är klart de har jättegod mat i Thailand också, men alltså inte deras godis. I alla fall, det var allt för denna videon. Jag hoppas ni tyckte videon var jätterolig. Du måste också göra sig på jätterolig. Och att ses nästa. Puss, hej då mina söts på sötgosa. Kan du pussa kameran?
one, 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 one,